di challenge, non consente gommati il minchia, no? Chiudete ancora per gli altri video. Oh, man. Bro. Ti comprava Spans goodies o viene metti in frattività? E le goodies o cuclos. O vi go, oh, gommini da cuclos. Giusto, come non hai, ma ti darà. Nisco viboria. Harry festa con se puoi emero. Dari fatta così, ecco la vita di Comran. E se ti fa me la mano? Ma che fatta così? Venta, io vado a vedere se fosse il bambino. Allora, ma mostri tu che vada a te con me? Quanto? Torre, vora, hai una tana! Io! Tu che vuoi? Tugga puore, finte si puore. Ave faria. Tugga. Oh, a gok. Nee. Di go ekli. Non è a gok. Hai talliken. Ma sei ai. E te è di lendere. Sì, la mi pira. E trio. Mi li viette vorrei. Non è sciosma. Di è un halo sciosma, ma non è niente. Io. Ah, non ti tome. Mi come? Dai il letto nada. Che? Che ti va per? Io ti sta per comnan. Oh. Beh, ne come Newman show. Tu. Ne come membro. Cade andra guri se numero 2. Oh, mi che vuoi sentire come ah, con mia mamma. Ma come è che prendi le mie mani in tile? Tu mi hai handi? Nei, non mi ha preso il ok. Oh, io ho finito qua, mi hai chiesto il mio cane. Opna, io ne danzo. Opna! Perché non le mani? Opna! Opna, ora. Ok, io la rendi con le ok. Cara! Rekommenderar inte det. Och nu gör han den tredje. Nummer 3. Och nu måste jag bara sätta på mig mina ögon. För det här är en lång sak. Det här är en lång sak. Åh, oh, jag vet vad det är. Öppna munnen. Stopp in i munnen. Jag kopplar upp här. Öppna munnen innan kan du. Du sitter inte i kameran nu. Titta inte. Tugga på den! Bite! Ew, det smakar banan. Det är sådär med surbanan grej. Jag hade någon. Det var banan. Hur mycket får du på den? Nej, det får en tvåa. Det får en etta typ. Man besvettar den här. Nu kommer en snopparna. Nummer 4. El nummer 3. Öppna! Ah! Säg ingenting. Ta in här. Mm, det här var god. Ah! Jag tror att man vill känna. Upp och till! Smaka apelsin. Det är någon lång apelsin. Öppna munnen nu, för nu kommer tredje produkten. Okej, här får den. Lägg den på papper. Här får en trea. Lägg den på papper. Inget gott godis nu. Ingen. Titta på den, rekommendera choklad. Här är tredje, fjärde produkten. Ge mig handen. Nej, ni får öppna för de här är verkligen bra. Öppna. Öppna mycket här. Gissar ni rätt då? Nej, vi gissar. Oh, jag vet vad det är. Jag vet vad det är.
Nu kommer på då. Femma. Av 10. Hur mycket får... Nej, vad äcklig julen den är. Alltså, jag visste det. Hur mycket får den? Jag behöver inte ha tre godisar! Måste du ta i en påse, eller? Ja. Den får en 4. Så jag rekommenderar inte spansk godis, men sen får vi se vilket godis jag kommer rekommendera. Det kanske blir det här Kina. Jag skulle vilja ha lite chips, men nu har vi inte chips. Det var det som har köpt allt. Men vi kan köpa våra egna. Vi fick välja godiset för att jag minns ingenting. Jag vet typ Kina puffar. Så jag den påsar med mycket godis. Och då vet jag inte allt godis där inne. Ja, men jag tror att han kommer snart börja med de här remmarna. För jag älskar dem. Va? Du måste ta de här remmarna. Ja. Du måste ta allt. Jag ska. Okej, nu måste jag sätta på mig den här handduken igen. Pizza. Kan jag få det i min hand? Nej, jag öppnar munnen. Nej, ge mig handen. Öppna, Bianca. Jag måste börja just här. Öppna! Du måste öppna helt. Öppna helt. Sluta, jag... Man ser inte då. Tryck inte in här. Okej. Du tog inte ens på det. Du rör mig i munnen. Vänta! Tugga 3 gånger på det. Det är min mamma som tittar. Ah, men det är svensk kanal. Det var äckligt. Så, jag är öppna. Jag tar bara in hela. Den där. Okej. Öppna mera. Varför får hon en annan? Du fick, vet du det? Du fick tomat, osten och... Alltså, du fick hamburgare. Varför du då? Jag fick den här delen av hamburgare. Vad hände med din kamera? Ja, men det gör inget. Varför är det ju inte så mörkt? Nu är det min. Är det nummer 5? Vi kan väl sitta lite där. Nummer 6 tror jag. Okej. Akta saken. Lunda! Okej. Öppna hela munnen. Öppna munnen helt. Nej. För förra gången rivde du mig. Okej, jag river inte den här gången. Om jag river får du... Jag vill ju inte, sen byter vi. Backa lite, Bianca, man ser inte riktigt. Jag kommer, det är bara jag som tar dem. Öppna helt. Nej. Upp, eller hur är det mitt äcklig, Bianca? Blanka äcklig. Öppna då. Öppna. Det är inte så, bara jag. Okej. Okay. Varför vill jag kola på mappen? Kola. Ja. Men grön. Hej på mig. Pans kola får en 9.
Marina. Du, akta. Akta min iPad. Det var Madie som tog det. Det var Madie som tog det. Ja, vi har en tjänst. Jag är YouTube. Amadeus, hur mycket godis fattas det? Lite. Säg ett nummer. Men vänta! Säg ett nummer. Nu får du min tröja. Alltså, varför får jag din tröja? Sen får jag din Dolly Style-tröja först. Och nu får jag världens tjockaste tröja. Vad är det för märke? Guess. Öppna munnen, Jonathan! Okej. Öppna munnen! Öppna munnen! Öppna! Jag kommer inte göra till dig. Visa till kameran. Det där är det. Öppna nu. Visa! Ja, så titta. Öppna nu, Jonathan! Men det är jättehögt! Vänta, vänta. Först visa bra till kameran. Titta kameran. Och titta nu.